Det finns en förening, organisation, jag vet inte riktigt vad de kallar sig, sådär, så om de är en organisation eller förening, grupp människor, som heter Family United. Och de kämpar mot orättvisor som sker mot familjer i Sverige och speciellt våra barn. Orimliga, felaktiga omhändertaganden av barn i Sverige. Vissa av de här människorna har inte fått träffa sina barn på år. Och jag var med i en live häromdagen som gjorde mig väldigt ledsen. För när man ser kommentarerna som vissa av er människor gör där ute, om ni ens är människor. Att de ljuger, ni måste ha behandlat era barn jättefel och jättehemskt, annars skulle socialen aldrig ta era barn, bla bla bla. Hur kan ni ha så stort förtroende för de här jävla myndigheterna? De gör fel hela tiden. Jag vet, för jag har själv varit med om det en gång. Och det var det hemskaste jag varit med om i hela mitt liv. Jag var så nära att förlora barnen för absolut ingenting. Och att ni har mera förtroende för de här jävla myndigheterna än människorna, folket, det bevisar bara vart vi bor någonstans. Det är så jävla hemskt. Det är så hemskt av människor att misstro människor på det här viset. Och visst, det finns, det finns människor som, som behandlar sina barn jävligt illa. Men att hämta barnen från sina föräldrar på grund av att man söker hjälp, man behöver vägledning, eller att barnet inte äter maten som är på dagis. Oj, det är någonting fel hemma. Alltså, det finns så sjuka grunder som folk gör de här jävla orosanmälningarna för. Och hur det går till, det är fruktansvärt jävla idiotiskt. Nej, om ni inte stöttar, de här människorna som har förlorat sina barn, de är djupt sårade och ledsna redan. De behöver inte de här fula trollen som kommer in och säger massa jävla skit. Ingen som förlorar sina barn, om de hade behandlat sina barn illa, de hade aldrig kämpat så hårt för att få sina barn tillbaka. De, de jävlarna som behandlar sina barn som skit, de är väl och gömmer sig i skogen någonstans. Nej, jag tycker att ni ska skämmas. Alla, gå in och stötta Family United. De har demonstration fredag, lördag den här veckan. Gå in på deras hemsida. Det står där. Här på TikTok har de också. Gå och följ dem och hjälp dem och stötta dem istället. Och ni troll, stick härifrån. Det är ingen som vill ha er där överhuvudtaget.